Hej på er och välkommen till årets första book review. Jag läste ut Flickan på hotellet. En tjej hittas mördad på ett hotell i Alex stadsdel. Alex kan inte släppa sin nyfikenhet och tillsammans med hennes vänner Charlie och Bianca så börjar de söka runt på sociala medier. Vem var flickan egentligen? Alex tvingas lämna sin comfort zone, men hon kan helt enkelt inte sluta leta efter svaren. Den lättläst, riktigt bra bok. Jag gav den 3 av 5 stjärnor på Goodreads. Men jag skulle rekommendera att du minst 15 när du läser den här. Jag tänker inte avslöja varför, för det blir för mycket av en spoiler. Men jag skulle inte rekommendera den här till någon som är för ung. Jag brukar inte gilla deckare i vanliga fall. Men just den här tilltalar verkligen mig. Kanske för att den står i ungdomshyllan och inte vanliga deckarhyllan. Jag är mer för ungdomsböcker, så att säga. Det tog inte alls lång tid att läsa ut den. Det gick väldigt snabbt. Och jag längtar redan tills 2:an kommer i pocket. Jag går och väntar. Men det var allt för den här videon. Glöm inte prenumerera så syns vi i nästa. Hejdå!